din karriär börjar ju med gokart. Nu är vi på Fastec Ring utanför Skellefteå och vi ska se vad du går för. Och du ska köra mot mig. Känner du dig nervös? Ja, hemskt nervös känner jag. Det. Jag växte upp på den här banan så att jag borde väl kunna en hyfsat i alla fall. Men man har ju blivit slagen för det så att... Robert sa tidigare att jag måste gå med vinnarinstinkt och vinnarinställning. Det har jag nu. Några övriga tips innan vi kör? Ja, det vill jag vara följsam och så när jag kommer om dig så får du försöka hänga på. Det är väl det tipset jag kan ge dig. När du kör om, då följer jag efter och så kör jag som du kör helt enkelt. Jag får imitera dig. Ja. Ja, vi kör. Nu kör vi hårt. Det gör vi. Ja. Lycka till! Du kommer att behöva det! Att Fastec är Roberts hemmaplan märks redan från början när jag frånåkt. Robert prickar Apex perfekt i varje kurva och varje varv förlorar flera sekunder. Jag försöker intala mig att mer 22 extra kilon bär större delen av skulden. Bara ett varv kvar låg Robert Backe röven på mig, redo att varva med. Snacka om förnedrande. Där ser man att det alltid straffar sig att vara kaxig. Efter fem varv på gokartbanan så måste jag erkänna mig själv besegrad av Robert här. Tack för en god men inte så jämn match eller vad man ska säga. Race. Tack själv. Det var, så att det var kanske snäppet enklare än vad jag är van vid. Men jag vill inte klanka ner på din körning. Det var faktiskt bra. Nu börjar han bli lite kaxigare också. Men det har han råd med. Hur ser framtiden ut nu för dig? Ja, efter en sån här dag ser det jätteljust ut. Nej, jag vet inte. Men jag hoppas ju, målet är ju att bli världsmästare. Har jag inte lyckats med än och det hoppas jag lyckas med i framtiden. Formel 1 är ju har ju varit ett mål, men tyvärr bara var det för gammal för Formel 1. Så att får bli i Touringcar VM. Det är enda VM som finns kvar och vinna i så fall. Så att, om jag hoppar över Formel 1, så att det ser jag fram emot. Det var min, va? Mm, det var din. Ja. Hur känns det? Ja, det känns ändå bra. Det känns ändå bra. Jag är nöjd med min insats. Ja, det ska det vara. Så skönt att kunna vara kaxig efteråt.